Hur långt bort ska vi göra det här då? Ja, det är ju en lavin nästan. Filmar du? Hopp. Åh, jävlar, kom här! Fan, nej. Bara för att det var film. Ska vi ha nästa hus som är här? Det är en tid i bort allt. Ja. Visst är det så kallt den är. Jag filmar fortfarande.